Processen. Så kommer dagens vänd och unga lejonen, små pampar ifrån operakällaren. Ja men då tultar vi väl lite och så sjunger vi våran bit. Återigen, bourgeoisie med vida svinkar, vi har rampant vida, vida dukar. Det var en härlig tid på Berns Café, då allas Kalle P fick TBC. Jag är fin, vad ska det vara? Jag är så snygg, så vill vi ha. För